Lilla vän, tänk om du vore kär i mig. Hashtaggen Borås har just nu över 170 miljoner visningar på TikTok efter att en väldigt annorlunda trend har utbrytit kring staden som har fått Borås att framstå som dystopisk, konstig och väldigt, väldigt förskräcklig. Även väldigt många människor kommenterar ordet bib som står för bara i Borås, och det är inte riktigt någon som verkar förstå varför den här trenden har skett. Men stadens stadsdirektör Svante Stomberg, ja, han slår tillbaka och han gjorde sin egna TikTok-video för att visa att staden inte alls är så förskräcklig som folk får den att framstå som. Det här kom från ingenstans och vi vet ju naturligtvis inte heller varifrån det kommer. Men det är klart att jag har ju sagt i andra sammanhang också att välkommen till Borås, så får man den rätta bilden. För det är inte många bilder vi känner igen när vi har tittat, så är det. Så känslan för mig handlar ju mer om att få visa upp den rätta bilden av Borås. För de här bilderna är ju inte från Borås naturligtvis. Och samtidigt säger det väl kanske lite mer om hur just det här med delning och att lägga ut fungerar och hur snabbt så att säga, det kan få fart och fläkt. Och det som jag sa innan, även vårt lilla bidrag har ju fått jättemånga visningar. Så att det är väl snarare den känslan, alltså en allmän okunskap och att man vet inte riktigt vad som finns här hos oss. Hashtag Borås, 170 miljoner visningar på TikTok, det trendar oerhört. Vet ni varför? Nej, egentligen inte. Det är väl lite som ett skämt antar jag. Men jag tycker att Borås är en väldigt fin stad. Har du förstått dig på den här trenden? Ja, jag har varit med på det ganska länge nu, den här TikTok-grejen. Så, alltså det finns självklart, det finns anledning att man inte kan tycka om Borås. Jag tycker det är kul, men jag såg en video faktiskt där det var att de skulle visa det, alltså en atombomb vart den skulle träffa, hur mycket man behövde ha liksom. Och där kanske de gick lite för långt. Jag har ju pratat med min bror igår som är mycket yngre än mig, så att han har ju koll på TikTok och så. Så att han har ju då berättat om att det är väldigt mycket, han vet ju att jag bor i Borås, då berättade han att ja, det pratas väldigt mycket om Borås på TikTok. Alltså det finns den här ingången till Borås, så är det typ nere i vattnet. Det ser inte bra ut i alla fall. Det är svårt att förklara, men det finns, alltså allt möjligt finns. Man kan få allt här i Borås och allt nära oss. Biblioteket är jättefint. Om vi vänder på trenden, varför är Borås en schysst stad? Vet inte riktigt. Vi har ju inte så mycket speciellt här i Borås. Men vad har vi? Ett badhus har vi. Vi har Borås djurpark. Den gillar ju alla. Den gillar, konst. Älskar alla. Konst har vi. Konst, ja. Lite överallt. Vi har ju Borås fina högskola. Högskolan. Så det är lite överallt. Vi har ju hotell till och med. Bäckings. Folk vill ju faktiskt komma in. Gymnasiet är väldigt, väldigt bra.